Det är inte särskilt bra för barn att använda mobiler. Men varför skulle det ta så lång tid för oss att inse det? Socialpsykologen Jonathan Haidt menar att vi i praktiken har bytt ut en lekbaserad barndom mot en mobilbaserad. Vad gör det med barnen? Och går det att ändra utvecklingen? Det ska jag prata om med entreprenören och investeraren Sara Wimmercrantz. Det här är Siktpodd med mig, Anders Kraft. Glöm inte att följa oss. Tipsa gärna en vän om vår podd. Hej Sara Wimmercrantz. Hej! Välkommen till Siktpodd. Kul att vara här. Du är entreprenör, föreläsare, företagare och mamma till 4 barn. Under flera sommarlov så har du gjort något ganska drastiskt. Du har förbjudit all användning av skärmar för dina barn under sommarlovet. Vi på Siktredaktionen tänkte direkt på dig när vi skulle prata om Jonathan Haidts text i Sikt nummer 2 om en skärmfri barndom. På dina sociala medier kan man säga, så driver du också lite med det här med livspusslet och dagens föräldraroll. Jag tänkte att vi skulle få lite handfasta tips av dig, kanske mot slutet av vårt samtal. Men hur skulle du beskriva din egen relation till mobilen och sociala medier? Bra fråga. Nej, men jag tror att det finns 2 anledningar till att jag blev väldigt vaksam gentemot mina barn. Det ena är att jag själv kände negativa effekter av dopaminet i mitt eget mobilanvändande. Så jag blev lätt irriterad, tyckte att saker som jag egentligen uppskattade blev långtråkiga, långsamma. Så jag blev liksom nästan så att jag krävde av det vanliga, verkliga livet en annan speed. Liksom att det kan vara hur mysigt som helst och sitta och titta på ett barn som ritar. Om du inte är för stressad själv. Så jag kände liksom det på min vuxna hjärna att det hade en sån inverkan. Och samtidigt då i min roll som investerare så träffade jag ju de här techbolagen som pitchade för mig med en väldigt hög värdering på sitt bolag. Och då var det bland annat en graf som jag hajade till på. Man pratar väldigt mycket med den typen av bolag som gör appar eller liksom sociala medier, plattformar av den, så mäter man något som kallas för stickiness. Och det är egentligen ett kvantitativt mått på hur länge och hur ofta ens användare är i appen. Stickiness. Klibbighet. Klistrighet. Alltså att man hur inte klibbar då... hur sätter det sig? Hur fastnar det? Hur fastnar det? Och när jag satt där kanske för 3:e gången, för det var ju bara liksom, först var det bara siffror, men för 3:e gången jag hörde det, så tänkte jag så här, det är mina barn de vill klistra fast. Herregud, det här är måttet på hur de här bolagen värderar sig och hur de bygger sina algoritmer och sina affärsmodeller. Det är våra barn de vill klistra fast. De får inte mina pengar? Eller nej, de får inte mina pengar, absolut inte. Och de får heller inte mina barns tid. Och heller inte så mycket av min tid. Jag har fått lägga upp mig själv, för det är ett superklister alltså. För vuxna hjärnor också. Du har ju, precis som jag och många andra, läst socialpsykologen Jonathan Haidts text i Sikt. Skrämmande läsning. Men också det här, precis som du beskriver nu, någon slags väldigt träffande och upplysande. Otroligt, och han har gjort enormt mycket nytta. Jag tror min första grej som blev viral av det här var långt innan jag hade hört talas om honom. Det var jag satt på middag med en läkare, en kompis, på sommarlovet, och så förklarade hon för mig hur dopamin fungerar. Att det gör att liksom barn tycker att inget annat är roligt. Att när man vänjer dem vid en hög dopaminnivå så berövar man dem barndomen. Alltså att tycka att relationer är roliga, att tycka att leka är roligt. Och det blev så här, jag gick bara direkt ut. Jag hade inte jättemånga följare, jag gick direkt ut från det. Jag bara, hörni, jag måste berätta någonting. Och då tror jag att det tangerade den här, liksom då hade föräldrar börjat bli frustrerade utan att förklara varför. Man hade som förälder börjat se att det här är inte bra, alltså med egna ögon. Och det blev så tydligt det han sa, och han har gjort enormt mycket för skolor och för hela världen i den frågan, så att han har ju otrolig inverkan på ett positivt sätt. En poäng eller förtjänst med texten tycker jag, det är ju den här historiska genomgången som han har gjort. Superbra. Jag tänker vi kan väl hjälpas åt med det. Internet anlände i 2 vågor, skriver han. Första på 90-talet. Vad minns du från det? Nej, men och då, det han beskriver då var ju att vi fick ju tillgång till internet, men det var väldigt ofta, det var inte den här typen av sociala medier, men det var också på sin höjd hade man ju en familjedator. De flesta hade inte ens det. Ja.
Och inga hade ju mobiltelefoner. Hemmadator. Ja. Och än så länge hade ju inte vi, jag var liksom ung på 90-talet, jag fick min första mobiltelefon, den fick jag liksom köpa själv när jag var 20. Så att liksom, vi gick ju igenom hela ungdomen. Hotmail kom. Jag satt inne och skrev mejl från mina grannars dator med ljudet av ett modem innan. Det var dyrt som tusan ju. Jag berättar för alla ungdomar att Hotmail är ju så lagt en Gmail eller? Ja, exakt. Ja, det var en tidig så att säga, adress. Och det var ju väldigt liksom, jag tror att liksom en skoldator hade Hotmail och så kanske någon granne, så var det för mig när jag växte upp. Just det du beskriver där, att gå över till grannarna som har en dator för att kunna skicka ett mejl eller för att kunna ta emot ett mejl. Det var också en ganska begränsande miljö då. Ja, verkligen. Där kunde man inte sitta hela kvällen. Nej. Det var ju dyrt. Och det var grannarnas faktura dessutom. Ja, just det. Och det var svårt att koppla upp. En hemdator då, som det kallas, och som många av oss uppskattade. Man kunde köpa den ibland, ofta via arbetsgivaren. Det är så vi byggde ut det här med PC, alltså personlig dator i hemmen och sånt. Användes ju mest till ordbehandling. Man skrev ut saker kanske. Och enklare spel också. Så det var ju egentligen inte så radikal förändring. Nej, och kanske mer positiv. Alltså liksom, man kan ju inte se att det tog upp all ens tid. Eller liksom, nej. Den andra vågen av internet då började växa på 2000-talet. Ett viktigt nedslag, och jag läser innantill, det är 2007. iPhonen kommer då. Och i början av 10-talet iPad. I någon mån alla sönderstressade och livspusslande småföräldrars räddning också. Nu kunde familjen gå på restaurang utan tjafs och bråk. Nu kunde man åka bilresor tillsammans. Tyst och lugnt i baksätet. Det var det inte alltid när jag växte upp. Nej. Och vi vuxna kunde sitta och prata. Både på restaurang och i bilen. Så många känner igen. Så känner du igen det där? Det var ju där jag fick ju mitt första barn 2012. Och då var det ingen som problematiserade kring mobilanvändning för barn. Alltså devices av olika slag. Och jag har reflekterat så himla mycket över det. För det gjorde ju också att vår generation fick ett antal stora missuppfattningar kring föräldraskap. Då? Att det inte ska vara jobbigt. Att det ska vara ojobbigt att vara förälder. Att de inte ska störa. Att de inte ska försöka få ens uppmärksamhet eller skrika. Eller förstår jag. Alltså en del av föräldraskapet är ju barn med behov som de vill uttrycka. Det är delvis jobbigt att växa upp. Alltså man är hungrig, man är trött, man har olika behov. Det är en del av att bli vuxen, att lära sig hantera dem. Det är något rent biologiskt. Ja, men där bara, herregud, ta skärmen då. Ja. Och så blev det tyst. Ja, så blev det tyst och härligt. Så att jag tror att vi tror att barn måste underhållas. Det behöver inte barn. Barns fantasier tar de med på resor om vi bara låter dem vara. Alltså om vi inte underhåller våra barn så tar det bara en liten stund tills de underhåller sig själva. Och jag gjorde om man håller dem från plattan. Det är helt omöjligt för barn att ha tråkigt. Ibland kan jag se på min 2-åring hur han börjar leka sitt eget huvud. Och det bara dyker upp massa olika, ibland säger något ord. Jag förstår att han sitter och bara leker där inuti och så vidare. Men jag gjorde de misstagen först, ska sägas. Med mina barn som är födda 2012 och 2014 så var jag precis likadant. Herregud, man kan inte åka bil utan, tänkte jag. Herregud, det är hur ska vi klara att åka bil utan paddor? Och det kom till och med verktyg som hjälpte till så att de lättare kunde hålla i dem. Du vet, vilket hack. Otroligt. Så att herregud, det blir så lätt nu att se svart på vitt vad dåligt det blev. Men jag tror att de flesta gjorde det inte med en dålig intention. Men det gjorde att man missuppfattade delar av föräldraskapet. Jag tänkte så himla mycket på det. Var min mamma, när jag själv kom till henne och sa så här, jag har inget att göra. Hon bara tittade på mig så här helt nonchalant och bara, ta katten och köra. Alltså, that's none of my business. Hon bara, varför berättar det för mig? Ja. Vi hade ingen aning om vad vi höll på med, skriver Jonathan Haidt i den här omtumlande texten som jag rekommenderar alla att läsa. Varför lät vi det hända? Nej, men jag tror att vi ju inte kunde se hur det skulle kunna påverka våra barn negativt. Vi såg inte riktigt hur det skulle kunna, och hur ska vi kunna det? Forskningen fanns inte, det till och med fortfarande så att
det är väldigt svårt att på 10 år, det är en hel barngeneration, det är alltså på riktigt en hel barngeneration som är wastad, men fortfarande så är det svårt på den lilla tiden med forskning att säga vad som är vad. Det säger han ju också. Men mycket tyder på att det är en beståndsfaktor, de största problemen vi ser med unga och barn idag. Nej, men jag tror också att jag brukar tänka på det. Jag satt själv liksom med någon sån här, du vet när de här filtrarna kom, gud vad roligt det var, man satt och lekte med barnen, bara kolla nu är vi katter, nu är vi så här. Ja. Och jag funderade på det var som att vi släppte liksom in dem i ett nöjesfält som de inte kunde komma ur. Alltså det var ju så här på något sätt ingången till att visa för dem att det här är det roliga som händer, inte att sitta och lyssna på morfar när han pratar eller ut och bygga kojor i skogen och sånt som vi ändå hade tillgängligt. Så att, men vi såg ju inte det. Man får vara lite kärleksfull mot sig själv också. Ja. Någonstans blir det så här, rätta till det nu då. Alltså, ja. Och samtidigt om man har det mysigt ihop med sina barn så tänker man inte i första hand på hur drabbar det här dem negativt. Nej. Och det är liksom så att det måste vi... Och det kanske inte bara, allting kanske inte bara är negativt kring det heller. Och det tror jag verkligen, det blir så, och jag är lite orolig för det nu, för lika snabbt vi i Sverige var på omfamna digitaliseringen, nu ska vi lika snabbt slänga ut den. Istället för bara så här, det här är ett verktyg, vad fyller vi det med? Och slänger vi nu då som första landet i världen helt ut det, ja men hur förbereder vi då? Det är ju mycket bättre att man lär sig till exempel AI inom skolans trygga väggar, för det kommer vara en del av allas arbetsliv. Så att vi får ju inte liksom bara bli politiska svängningar i det här. Det finns en ängslighet i Sverige kan man säga, som gör att vi lätt tar till oss trender och i teknik så att säga, tillvända. Exakt. Men det kan svänga åt andra hållet. Det blir för tvära kast. Vad är de första varningsklockorna då som när vi märkte att det här är inte bra bara för barnen. Jag ska berätta för små katterna och filtren och allt det där. Ja, jag tror att jag talar för många när vi liksom, om jag ska berätta vad som var en personlig iakttagelse av det här dåligt. Det är ju de här utbrotten de får när de har suttit ett litet tag och man tar bort dem. Att den här totala, jag vet inte alla som har lite mindre barn som har suttit vid en skärm och när man tar bort dem. Man tar bort skärm? Ja, när man tar bort. Nu ska vi göra något annat, nu räcker det. Det är ju liksom en panikartad situation för barnet. Man förstår att det är nästan som att de kämpar för sitt liv där. Alltså så i deras reaktion så är det liksom, och nu har jag förstått rent psykologiskt så är det, dopamin är så. Nu talar vi rätt små barn. Mina barn är ju så stora så att de hade inte smartphones och paddor i den åldern. Nej. Utan fick man mer resonera bort. Då hade de kunnat reglera sina känslor liksom, med sig uttryck kanske lite mer. Men talar om små barn. Och det sjuka är att även större barn, om de verkligen får ett utbrott så är det ofta kopplat till det. Alltså så här, även om de är lite för stora, de kanske inte skulle få ett utbrott liksom offentligt på en restaurang, så har jag sett tydligt att där blir det det blir väldigt jobbigt för dem. Och det har någon förklarat för mig att dopamin, dels har man ju sett många olika saker, men bland annat den här liksom en förhöjd dopaminnivå. Dopamin är inte ett välmående hormon som man trodde. Nej. Det är ett vill ha mer hormon. Det har vi som människor för att man ska kämpa lite extra för att klättra upp till exempel och plocka frukten eller jaga maten. Att det är inte så här, nu ska jag bara luta mig tillbaks, jag har fått utan jag måste plocka mer äpplen. Okay. Och då blir det ju lite så i deras lilla hjärna då när de sitter och får den här belöningsfloden av den här härliga att jag måste ha mer. När det kommer en mamma eller pappa och tar bort den så är det något så här fundamentalt mänskligt som gör ont där inne. Någon beskrev det som heroin. Ja. Och det är så enkelt kanske man inte kan göra. Det bästa med den men här att det är en drog och att det är ett beroende. Ja, det bästa med dopamin framför heroin att det tar bara 2-3 dagar innan du slipper beroendet. Heroin kan ju vara ett livslångt missbruk. Så att det är också, det är inte kört. Jag ska inte slarva så. Nej, men det finns jag tänker, det är väl också positivt som förälder känna sig att det är inte kört. Det tar på riktigt bara 2-3 dagar till den här frustrationen upphör. 2-3 dagar av utebrott? Eller? Nej, 2-3 dagar av frustration. Och den bara blir lättare och lättare. Alltså jag har liksom sett till och med på mina äldre barn att när man verkar säga, nu är det bra med skärmen och så sitter de och så bara tråkigt. Och sen plötsligt när jag kollar in nästa gång, då har de gjort hela rummet till en koja. Ja. Alltså plötsligt så bara händer något fast. De är stora, de har ju leken i sig. Ja. De måste ju liksom bryta. Ja, det var ju tröstansrikt i så fall, för vi har inte dödat leken för att de har fått använda. Nej, men däremot så ska jag väl säga, vi ser ju tyvärr tecken då på de som har haft hela ungdomen genom det här, att de har inte fått leka tillräckligt. Där blir det ett livslångt problem. Lekbrist. Säger också Jonathan Haidt att leken är ju ett sätt att öva på relationer, känsloreglering, risk,
att hantera risk. Att så här, prova något farligt men överleva. Alltså den typen av inslag är liksom mänskligt förberedande och det är därför vi leker. Djur leker också. Det är för att förbereda oss på det som vi ska möta i livet. Och hoppar vi över den, då vet vi inte hur vi blir som vuxna, men vi ser ju nu riktigt många problem som hopar sig. Vi kommer säkert prata lite mer om det. Vad ser man då på ungdomar och barn som inte har fått leka under uppväxten? Och det ser vi ju nu. Det är ju liksom 1-2 generationer nu som vi har berövat en barndom. Och hur blir de som vuxna? Hur mår de och vilka samhällsmedborgare blir de? Sara, du har varit inne på det. Vad hände med den här generationen? Vi talar om generation Z, födda 96 eller senare. De som växte upp med en skärm. 2011 finns det uppgifter om att 23% av tonåringarna en smarttelefon. Alltså en fjärdedel. 2015 hade 3/4 en smarttelefon. Vad hände med den där generationen? Ja, vad hände med den här generationen? Vi vet ju att de sitter 7 timmar per dag nu. Alltså det är liksom, de har ju växt upp så, nu är det ju liksom, det har ju ökat, de satt inte det då. Men man ser ju att de har ett antal, det skiljer sig väldigt tydligt från tidigare generationer, exempelvis tron på framtiden. Det är jättesorgligt. Alltså så här, de har ju då, för första, det har liksom skett ett totalt brott i hur vi upplever att vi mår. När man kollar, när man faktiskt frågar dem själva. För det kan man göra inom forskning. Man kan kolla, hur mår ni, hur tycker ni? Och det är ju då många fler som skattar att de tycker att livet är meningslöst. Alltså det sker ett jättetydligt skifte i den generationen som har ägnat stora delar av sin uppväxt. Så att liksom så här, jag tycker att mitt liv är meningslöst. När vi växte upp, både du och jag, då tyckte väldigt få det. Jaha. Alltså det var en positiv trend. Färre och färre tyckte det. Och sen hände någonting. Jag kommer inte ihåg att någon frågade oss så mycket. Nej, om det var väl det. Vi fick inte ens frågan. Nej, men det har man ju ändå gjort. Man har forskat på det över tid. Och det ser man ju tydligt att, så här, att man, alltså på frågan, jag tycker att mitt liv är meningslöst, så är det fler som svarar ja. Och det är mobilen, man tror ju det. Alltså, så här, det är liksom det som är lite svårt. Mycket hände då. Alltså, det fanns en finanskris. Det är också mycket som de nås ju. Alltså, är det liksom smartphonen än att de nås i mycket högre grad av väldigt negativa nyheter om sin framtid. Alltså klimatförändring och så vidare. Det har ju också hänt, så det är väldigt svårt att urskilja. Men det vi vet är att det är ett superstor skillnad mot tidigare generationer. Det sammanfaller på ett väldigt liksom, otäckt sätt. Och vad kan vi också lägga till? Nu pratar jag liksom om de fortsatt också, inte bara mellan de här åren, men vi vet också att de har fått mycket, mycket svårare att läsa. Hålla koncentrationen över tid i läsningen. Läsförståelsen är mycket lägre. Vi vet att de också är mindre smarta generationen än tidigare. Har man ju också mätt. Så det är liksom väldigt, väldigt mycket. Och om vi tittar då liksom på oss som samhälle, nu kommer de här ge ut och ska forma, de kommer vara makthavarna. Det blir så. Snart är de största konsumenter, de har våra liksom... Ja, du född 96 då när den generationen skulle börja, så är du 30. Ja, men precis, det är ju liksom så. Och vad betyder det då om du liksom har en lägre möjlighet att förstå vad det är du läser och så vidare? Ja, men det är ju en bildningsnivå. Och det vi vet, om vi ska dra den jättelångt, det är så här, bildade människor behövs för en demokrati. Människor som kan söka sann information och bilda sig sin egen uppfattning, det är jätteviktigt. Så att det här är liksom så viktigt på så många plan. När jag oroar mig för barns skärmtid, så oroar jag mig också för demokratin. Jag oroar mig också för deras syn på andra människor. Vi ser att empatin har gått ner, att man orkar inte, man hinner inte, eller man känner sig liksom, man orkar inte leva sig in i andra människors verklighet. Och det tror jag är jätteolyckligt. Och det ser vi svart på vitt nu. Vad händer över hela världen? Man har kollat, tror jag, 23 olika länder i olika religioner, olika delar av världen. Där man skattar unga människors inställning till saker som jämställdhet exempelvis. Och där man ser att det är fler och fler män då som tycker över världen att kvinnan ska lyda. Och då kan man fråga sig, varför händer det nu? Jo, jag tror att det handlar om att man är i filterbubblor som inte bara är positivt för empati, för mänskliga rättigheter, för demokrati. Och här tycker jag det är så intressant, för att vi vet ju sedan forskningen väldigt många år tillbaka att vi som föräldrar har ganska lite inflytande över våra barn. Ja, man kan säga att upp till 10-årsåldern påverkar. Ja, precis. Och sen är det kompisar och omvärlden. Ja, exakt. Kompisar och omvärlden. Och det är vi ju så måna om. Som föräldrar är vi jättemåna ändå om att man inte hamnar i dåligt sällskap. Man liksom tänker mycket på det.
samtidigt då så har våra föräldragenerationer släppt dem helt lösa i en värld där de influeras av kompisar då, som de inte ens känner. Med värderingar som vi vet ju också att algoritmerna sprider det som gör en upprörd mer. Så att liksom hela den här social media-världen är ju fylld av ganska upprörande material någonstans. Det är klart att det har spelat in. Om vi säger att unga män idag har en sämre syn på kvinnor än deras farfäder. Det ser man i samma undersökning att de som födda på 40-talet tycker i mycket större grad att kvinnan ska få med bestämma. Så det är bara ett exempel på, vilka är deras kompisar nu? Vad har vi egentligen skapat? Ja. Och sen ska läggas till att i den här undersökningen så var svenska män mest jämställda. Det är bara 4% i Sverige som säger det, men det är ändå bara väldigt anmärkningsvärt att vi plötsligt har så konservativa vindar. Det är liksom lägre empati, det är mer rasism, mer ojämställda tankar. Vad är det egentligen som händer? Vad nås de av? Och det tycker jag vi pratat alldeles för lite om också. Jonathan Haidt pratar ju väldigt lite om det. Det är en jätteviktig fråga som jag lägger på riktigt vaken på natten om. Om det är möjligheten att få information, så har det också blivit att vi får bara den informationen vi vill ha. Ja, och dels är det, men det är det du pratar om, de här kaninhålen, att ett intresset liksom styr algoritmen att visa ett visst innehåll. Du verkar intresserad av det här. Det tar ju bara några minuter till att algoritmen skjutsar upp mer av det. Det kallar vi för kaninhål, och då måste man fråga sig, vad betyder det då om du liksom inte mår bra? Om du redan nu känner lite deprimerad och plötsligt så har du bara i ditt flöde andra unga människor som vill ta livet av sig. Det är liksom inte ett bra kaninhål, så kan man säga. Men jag ska lägga till en annan grej som är ganska ny här. Som jag verkligen vill lyfta, för att det blir så himla tydligt. Så vi har ju då på något sätt en situation där unga människor påverkas av andra över hela världen i en riktning som vi har sett påverkar kanske rasism och jämställdhet exempelvis i en negativ riktning. Hur kan det ha blivit så? Det visar sig att vi har varit med och betalat för att det ska bli så. Och det är ganska en ny nyhet. För förra veckan så valde ju Elon Musk plötsligt att bli supertransparent. Han ville avslöja ekvationen bakom algoritmerna. Det han inte berättade var att det är ju DSA, alltså Europa faktiskt, som trycker honom med höga böter att han måste avslöja sina algoritmer. EU bryr sig inte om innehållet, EU bryr sig om transparensen i algoritmerna. Det är en viktig distinktion. Det är inte censur. De vill alltså veta hur funkar algoritmerna så att vi som användare kan förstå. Nu är det X, men vi kan nog gissa att det funkar väldigt lika på TikTok och Meta. Då har han berättat att det är faktiskt inte alls hokus pokus. Det är så här superenkel matematik. Det är ett poängsystem, kan man säga. En like ger 0,5 poäng. Ett svar ger lite mer poäng. Men det som ger riktigt höga poäng är debatt. Fram och tillbaka. Vad skapar mest debatt? Det är när du blir riktigt upprörd. Konfliktytor. Och då tror jag att vi i vår goda intention, när vi ser någonting som verkligen så här är alltså mindre mänskligt. Alltså så här, vi tycker inte att det är okej. Det är inte moraliskt, det är inte etiskt, det är inte okej. Det är oempatiskt. Vad är det du säger? Då blir det väldigt troligt en fram och tillbaka. Och kanske är det så att det är ganska få som har börjat sprida dem. Men eftersom vi alla andra är så sjukt upprörda, det är så utanför vår etik och moral. Så har vi, man kan säga så här, vi har ju då i och med vårt interagerande med detta jättehöga poäng. Ja, för någon gör ett ganska grovt, en enda person. Vi börjar där. Vi ponerar. Vi gör ett ganska grovt inlägg på X. Precis. Och om vi då ger dem en fram och tillbaka möjlighet. Alltså vi reagerar. Vi reagerar fram och tillbaks. Vi bara, hur kan det tänkas? Håller inte med och så vidare. Det är 75 poäng. Det är alltså 27 gånger mer. Vem är det som får poängen? Ja, men detta är algoritmen då. Så att 0,5 det är likes. Lite mer, det är ett positivt svar. Dela och så vidare. Men om du börjar fram och tillbaks diskutera det 75 poäng. Om du då tänker det här inlägget som en annons, att du skulle betala 0,5 för ett like, men 75 spänn för att sprida det. Det är ondskefulla. Ja, exakt. Alltså har vi då i vårt upprördhet efter det här liksom lite mindre etiska eller mindre moraliska, har vi på ett sätt betalat massvis med pengar för att det här inlägget, eller om man jämför med annonser, ska spridas. Så någonstans har vi då varit med och normaliserat det också, för plötsligt, jag kommer ihåg det, plötsligt bara alla är ju typ rasister. Alltså plötsligt överallt. Och kvinnor, feminismen är tydligen av ondo. Det bara spinner där ute. Så att liksom,
Och det här tror jag ju är jätteviktigt att tänka på, för då har vi liksom släppt våra barn och ungdomar helt lösa i det där. Och plötsligt det verkar vara som att alla har mindre empatiska, mindre liksom bryr sig mindre om mänskliga rättigheter och så vidare. Och det ser vi också politiskt. Så det är bara så jätteintressant. Jag tycker att det här är anmärkningsvärt. Det är det här våra barn möter. En upprördhetsekonomi där vi ju alla är med och betalar för att det ska synas för dem. Ja, låter oss triggas, låter oss dras in i det där. Ja. Och sen så får det ännu mer snurr för att det blir konfliktytor då. Ja, men exakt. Och det här är ju helt nytt och jag hoppas att vi ska kunna också få se Metas och TikToks. Men man vet ju att det är något liknande. Man har förstått att det är liksom boost på det, och på det som skapar en upprördhet det är liksom grogrund för spridning. Och det är det som också växer snabbast och får mest uppmärksamhet. Exakt. Du har ju din roll som entreprenör och investerare. Du har varit med och byggt företag inom tech. Du var inne på det tidigt här. Hur ser man på den här kritiken mot sociala medier och smartphones? Känner du i den världen? Men det här är ju jätteroligt då, för att alla de, nu är det ju så här, tech är ju så brett. Ja. Det är ganska få liksom, som har byggt sociala medieplattformar. Vi har bara ett ganska lågt antal. Det som är tydligt är att ingen av de som jobbar där låter sina barn eller ungdomar ha skärmar alls. Alltså det vet vi i Silicon Valley, att det är ingen, de går på det är så här helt odigitala förskolor, odigitala skolor, och de får inte ha skärmar alls. Det är sant. Ja. Och det tror jag har att göra med att de vet hur det ser ut. Ja. Så det är då ena sidan. Och andra sidan så ska vi komma ihåg att deras affärsmodell gynnas av just det här med stickiness. De säljer annonser. Och annonser säljer du. Du får alltså mer betalt för en annons om det är stor spridning. Ja. Så att de behöver att vi sitter där och är länge. Och vi vet att för att vara länge behöver vi skapa liksom kaninhålen. Där vi inte kan lägga ifrån oss det. Ja. Och man behöver liksom skapa en upprördhet för att är man glad lägger man ifrån sig sin mobil. Är man upprörd blir man ju, man fortsätter att gräva. Hur ser de på det? Hur upplever du när du träffar och pratar med folk? Ser de på det som, det där är business? Jag låter visserligen inte mina barn ha en skärm. Men det där är business. Vi måste få trafik och det ska snurra och vi vill sälja annonser. Så agerar de, men de säger aldrig så. Alltså de agerar ju så. Ja. Alltså de har jättelänge vetat problemen. Så vad säger de? Att de gör bra? De har jättelänge också, framförallt från EU, fått liksom först starka rekommendationer, sen nästan så här, om ni inte gör det kommer vi reglera, och sen även regleringar och till slut böter. Ändå rättar de inte till det. Så det vi vet, vi som ekonomer, är att det är för att de tjänar för mycket pengar. Okej, Sara, om vi ska koka ner det här lite grann. Har vi enskilda, i det här sammanhanget då, småbarnsföräldrar eller barnföräldrar. Föräldrar överhuvudtaget som ser barnen sitta med de här dopaminbelönande maskinerna och man gör saker. Hur ska man stångas mot de här techbolagen som du pratar om, som de vet precis vad de håller på med. Och de bara producerar saker som klibbar och som drar ner oss i kaninhålen som du beskriver. Hur ska man göra så? Hur ska en småbarnspappa eller småbarnsmamma prata med barn om sociala medier? Jag ser ju att det har blivit en helt annan medvetenhet hos yngre föräldrar, alltså de som har fått barn senare. Alltså, jag tror att vi kommer se det som ett ont experiment som inte ens visste att vi var en del av. Alltså, det kommer tyvärr vara 1 eller 2 generationer, om man får prata generationsbegreppet, som är förlorade. De har vi tyvärr tagit genom barndom och ungdom utan lek. Är de förlorade? Alltså om vi tittar på, det är jättehemskt, jag önskar att jag skulle kunna säga nej. Men de har ju inte fått optimala förutsättningar för att gå in i vuxenlivet. När det gäller att hantera känslor, när det gäller bildning, läsförståelse, rörelsemönster. Alltså att faktiskt vara ute och röra på sig. Om vi tittar då lite framåt, om vi tittar liksom på vad vi är idag, så märker jag att medvetenheten har ökat väldigt, väldigt mycket. Vi har ju då yngre barn också. Det händer aldrig att barn sitter med en skärm på en middag tillsammans längre. Alltså så här, när jag märkte liksom med våra yngre barn, eller äldre barn, att barn runt om kunde inte ens konversera vid ett middagsbord. När de hamnade framför nya barn, för de hade aldrig lärt sig det. Så är det inte längre. Alltså det är en helt annan i våra kretsar, ska sägas. Ja. Samtidigt så ser vi ju svart på vitt att
barn har aldrig varit mindre ut exempelvis. Så att å ena sidan tror jag att vi har en väldigt stor medveten grupp som liksom kontaktar skolan, kontaktar fritids, kontaktar alla andra föräldrar för att försöka bestämma tillsammans. Men kan det är de, jag tänker med, som lyssnar, det är de engagerade, upplysta och de är väldigt som många har resurser. Fler. Ja. Många fler. Är du ensamstående, kämpa på, du behöver ta hand om saker, då kanske du måste låta dem sitta med paddan lite. Exakt, och det ser man också väldigt tydligt. Socioekonomiskt så har det blivit så att de som har det bäst, deras barn får mest lek och barndom, och de som har det sämst får mest skärm. Det är absolut inte liksom, det började tvärtom, vem som hade råd, men nu är det precis liksom. Så att det är också det är väldigt viktigt att poängtera. Och vi ser ju liksom nu i statistiken att liksom, i västvärlden så är barn ute 4-7 minuter per dag. Det är mindre än de värsta brottslingarna i fängelset. Så att liksom, å ena sidan medvetenheten och å andra sidan, jag ska vara helt ärlig, vi failar ju som föräldrar. Vi kanske har jag tror att vi tillhör en föräldrageneration som mer än någonsin brinner för våra barn och vill vara närvarande och bra och liksom det bästa vi kan. Men statistiken talar sitt tydliga språk. Barnen rör på sig för lite, de får inte förutsättningar att lära sig läsa, de blir inte förberedda för vuxenvärlden på ett antal punkter som i ren statistik visar sig för oss. De äter inte tillräckligt mycket grönsaker. Vi liksom, å ena sidan är så omhuldande och vi blir livrädda om de ska cykla själv till en träning. Samtidigt så kan vi inte kämpa emot det här. Så att jag är så här pendlare, jag tycker inte att man ska överreglera, men det har varit en för svår uppgift för föräldrar. För det blir liksom, det är ett socialt sammanhang. Och det har blivit nästan för alla, så är det så här, plötsligt kommer ett barn hem och så säger de så här, alla andra har. Och så är det liksom någonstans kört. Så har det ju alltid varit. Ja. Så att den är supersvår. Jag känner enorm empati med alla föräldrar som kämpar. Och i vår familj som har varit så uttalade och haft så tydliga regler, så är det ändå det vanligaste vi bråkar om. Tänk då hur det ser ut. Liksom, när man sitter och äter, då ska någon berätta liksom någonting de har sett online. Liksom, det är så konstigt tillvaro vi lever liksom i. Man bara, hur var det i skolan? De bara, någon berättar om ett klipp som... Ja. Man bara, kul. Det låter inte sant, men intressant. Du har varit engagerad i det här ett antal år. Och vi nämnde inledningsvis, 2 sommarlov har ni förbjudit skärmanvändning för barn. Det stundar ett påsklov. Har du några handfasta tips? Ja, men jättebra. Jag skulle säga att det var ju ren frustration. Vi bara drog mobilen en sommar. Vi liksom kände att det är fint väder ute och det kändes inte bra. Vi måste göra något drastiskt, så vi tog dem liksom från våra äldre barn. Ja, nu lägger vi undan de här. Och, gömde dem eller? Ja, vi stängde av dem och vi behöver inte dem på sommarlovet. Liksom, vi sa så här, behöver du liksom kontakta en kompis så löser vi det. Det är klart att vi vill att de ska. Det underlättades också att vi åkte från stan, för där är det andra rutiner och andra vanor. Funkar perfekt. Och jag ska helt ärligt säga, de blev ju så arga, våra stora barn. Vi fick höra att vi var världens sämsta föräldrar. Så det kan man förvänta sig? Ja, gud, de blev så arga. Men är det ett tips? Ta dem fysiskt. Nu får det räcka. Ja, verkligen underlätta. Ta dem och... Så här, ja. Jag tror att jag ska ge ett råd för lov och ett råd för vardag. Ja, det är lite svårt. Liksom. Okay. Men rådet med sommarlovet är ju att vi vill att man ska vara barn. Vi vill att man ska känna för fiska, känna för springa ut, känna för göra någonting. Och det skulle man kunna säga nu även inför ett annat påsklov. Ett påsklov, 100%. Och då så kommer det bli gnissel. De vill ju inte det. Det är jättejobbigt för dem att bli av med den. Men på riktigt tog det inte ens 45 minuter för våra barn att komma på andra grejer att göra. Och vi kände ju bara på att vi inte gjort det innan. Du vet, de sprang, de fiskade, de lekte på kvällarna och de kom inte ens in. Vi fick gå ut och du vet så det var som man var liten, barfota barn, någonstans är de, det håller på att bli mörkt, men de vill inte ens gå hem liksom. Nej. Egentligen en ganska underbar känsla. Och där plötsligt skogen är ett äventyr igen. Så att jag känner enormt mycket för det. Så ett tips här då, ta mobilen, ha tålamod, håll ut. För man vill inte paja lovet, man vill inte paja högtiden. Nej. Vår uppgift som förälder är inte att göra det barn vill, utan att ge dem det de behöver. Det är en påminnelse till många också. Ja, och det är liksom, man måste bara påminna sig om det.
Kan man låta dem, kommer någon säga, kan man låta dem använda det lite? Eller ska de ja, men, alltså, jag tror att här finns det ju, jag skulle säga att det är viktigt, man måste komma ihåg att jag har barn i helt olika åldrar, alltså nästa generationer. Alltså så här, när du är 13 år så är det där du har dina vänner. Och det måste man någonstans vara öppen för. Jag har... Vi får se hur vi gör nästa sommarlov, för han har börjat på högstadiet nu, det är en annan värld. Jag tror att han kanske kommer få öppna liksom Snapchat som han precis har fått på test då, 5 minuter per dag. Okay, det kommer sen kommer det stängas ner. För att då kommer han hinna snabbt inte scrolla, utan bara vilka kompisar har hört av sig. Ja. Så det kommer vi prova i sommar. Okay. Men våra yngre barn, det ska komma, de har aldrig skärm. Alltså det vi åker till Jämtland varje liksom, vinterlov, de sitter i 9 timmar i bilen utan skärm. Och leker liksom. Och de vet inte heller om. Nej. Och jag vet att så fort vi har introducerat att det finns film i bilen så kommer de aldrig tycka det är roligt att titta ut längre. Nej. Så att liksom det var inte jättekul när vi satt i bilen och tittade. Nej, herregud. Och det liksom, vi överlevde ändå. Ja, det kanske inte är kul. Nej, men jag tror på riktigt att det viktigaste du kan lära dig som barn är också att ha tråkigt. Att reflektera, att stanna upp. Alltså det är ju i det tråkiga i vår... Liksom, när vi faktiskt har en stillhet i huvudet, vi blir inspirerade och fantiserar och kommer på kreativa idéer. Och det är kanske det viktigaste att tänka på med våra unga människor. De är inte så här fysiskt lekande kanske, men kopplingen till kreativitet, kopplingen till fantasin, den är ju så viktig att då faktiskt liksom få öva på att ha tråkigt. Och det har man ju också sett. Man fattade ju inte riktigt först var vi la skärmtiden. Eftersom vi fortfarande skattade att vi diskade lika mycket och tittade på tv och så. Vi la ju den alla de stunderna som vi inte gjorde någonting. Vi satt på bussen och så vidare. Och våra unga då trycker in i den vardagen 7 timmar per dag av skärm. När ska de tänka? När ska de fantisera? När ska de komma på sina idéer? När ska de lösa sina problem? Ta mobilen, ha tålamod. De kommer hitta på något. Och byt gärna miljö om det går. Nu talar vi om saker då som skapar de här förutsättningarna. Vardagen då? Ja. Nej, men och det jag har fortsatt liksom för de som inte går på högstadiet så är det 0 skärm i stort sett. Alltså min 11-åring var ju tyvärr fortfarande i en generation där man gav smartphones. Det kommer man inte göra med de yngre. Det kommer liksom ske mycket, mycket, mycket senare, men då är det liksom sms som gäller. Hon får smsa med sina kompisar och ringa. Hon har Swish och hon har SL. That's it, på vardagen. Och så tror jag att det kommer vara. Liksom. Det är ju också, kom ihåg att det är praktiskt verktyg att kunna nå varandra. Men jag skulle aldrig göra om det. Alltså det är kanske max på sin höjd en klocka som man kan ringa på med mina yngre barn. Upp till en mycket, mycket högre roll. Och då, jag tror också att lagstiftningen kommer att komma till fatt, så det kommer inte vara samma kamp. Men vardagen är ju så här, vad behöver du den för? Ja, det här tycker vi inte du behöver, men det här behöver du. Och då är det bara det man får. Och det är vi som bestämmer det. Det är vi som bestämmer det, och jag tror så här, som man har också sett att det finns liksom nästan anknytningsproblem hos små barn på grund av att vi föräldrar också överanvänder våra skärmar. Det går inte att få ögonkontakt med oss. Och det har man ju sett tyvärr när liksom, små barn kommer till förskolan, att de inte riktigt fått vad de behöver från föräldrarna. Så det ska ju också läggas till att faktiskt fundera på vem du vill vara hemma. Alltså så här, hur närvarande ska du vara? Och för egen del ska jag nog säga att det här alltid tillgängligt ställer till det för mig back in the days. Jag har ett jätteviktigt jobb. Liksom. Det händer en viktiga grejer hela tiden. Och då kunde jag liksom ibland så här smyga undan och titta mina mejl. Men då fastnar jag också i den världen. Så att verkligen, då kommer den tanken och problemet välla ut över hela tillvaron. Så att var väldigt så här stringent, gör vad du själv behöver. Alltså jag och min man gömmer varandras mobiltelefon ibland. Det är svårt. Men det är viktigt. Samtidigt skulle jag lägga till, och det här tror jag är viktigt att komma ihåg. För att man tror då att man måste ha samma regler för sig själv som barnen. Och det låter jättebra, men problemet är då att då gör man inte det för barnen. För att man tycker det är så jobbigt själv. Så det här har Jonathan Haidt också sagt, och jag har alltid sagt att det är okej att ha olika regler för barn och vuxna. Föräldrar får vara föräldrar. Föräldrar får vara föräldrar, det är helt okej. De förstår det. Bra. Bra slutord. Mycket tänkvärda saker här, Sara, idag. Stort tack för att du var med. Tack för att jag fick komma. I Siktpodd. För er som vill höra mer tankar som dröjer kvar lite längre och kanske lite handfasta tips inför högtider eller annat, så finns det fler avsnitt av podden. Det finns en hel bokserie också, och den heter också Sikt. Tack för att ni har varit med oss.
var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.